att jag jobbar på ett hotell i receptionen. Och en kväll så kommer in en man tillsammans med en betydligt yngre kvinna. Mannen, han har bott på hotellet 2 nätter. Men kvinnan känner du inte igen. Hon är inte en av era gäster. Nu verkar han vilja gå upp på rummet med henne. Och det är något som känns lite konstigt. Varför ska han gå upp på rummet med henne? Rummet är ju bokat för en person. Är det här frivilligt? Följer hon med frivilligt? Nej, det här känns inte helt rätt. Men vad ska du göra? Tänk dig en annan situation. Du arbetar inom städ på ett hotell. Du noterar att män kommer och går upp på en av våningarna. De går oftast mot en del av den våningen där du vet att det bor en utländsk kvinna. Du har sett att stör ej-skylten ofta hänger på det rummet och de gångerna du har varit in och städat så har det varit lite rörigt. Är det dit männen går? Vad gör de i så fall där? Det hela känns inte helt rätt. Men vad ska du göra? Eller skulle du ens reflektera? Välkomna till ett föredrag om hur chefer och medarbetare på hotell arbetar för att motverka prostitution och sex trafficking, alltså människohandel för sexuella ändamål. Det kommer också handla om hur besöksnäringen kan arbeta för att förhindra att dessa brott äger rum. Studenter, blivande eller nuvarande medarbetare på hotell, chefer, ägare, representanter för fackförbund, branschorganisationer och vi som forskare. Vi har alla ett samhällsansvar i de här frågorna. Jag heter Maria Thulemark, är lektor i kulturgeografi vid Centrum för besöksnäringsforskning på Högskolan Dalarna. Jag var projektledare för ett av projekten vi ska presentera idag. I det projektet arbetade också professor Susanna Helt-Kassel, professor Tara Duncan och forskningsassistent Eleonora Rossi. My name is Mona Farshi. I'm docent and associate professor of digital marketing at the Department of Industrial Management and Economics at KTH. I have been the project leader of the other project that we are going to describe it for you that I'm working together with Charlotte. Mitt namn är Charlotte Holgersson. Jag är docent i genusorganisation och ledning vid institutionen för industriell ekonomi och organisation vid KTH. Och jag har samarbetat i projektet med Mana. Vi inleder med att gå igenom några centrala begrepp. Prostitution. Ja, prostitution, det handlar om att det är minst 2 parter som köper och säljer sexuella tjänster mot ersättning. Och den här ersättningen, den kan vara monetär, alltså pengar. Men den kan också bestå i mat, boende, kläder, droger eller något annat av värde. I Sverige har vi en lag som förbjuder köp av sexuella tjänster. Försäljning av sexuella tjänster är inte förbjudet. När den här lagen kom 1999 så var den unik. Men sedan dess så har andra länder tagit efter och har samma eller liknande lagstiftning. Det är också förbjudet med koppleri, det vill säga att främja eller utnyttja att en person säljer sex. Här omfattas även boendeanläggningar. Det är förbjudet att med vetskap upplåta lokaler som används för prostitution. Sen har vi människohandel för sexuella ändamål, alltså så kallad sex trafficking. Det är också olagligt och ofta en del av den organiserade brottsligheten. Det omfattar att rekrytera, inhysa, transportera, förmedla och erhålla en person i syfte att sälja sexuella tjänster. Det är ofta kvinnor som utsätts. Och i Sverige så kommer kvinnor ofta från andra länder. De är medvetna
om att de ska arbeta i prostitution, men de blir lurade på villkoren. Och ofta hamnar de i skuld till människohandlaren. Det här är ett brott sedan 2002, enligt svensk lagstiftning. Vad har då detta med besöksnäringen att göra? Det finns ett ytterst litet antal studier som är gjorda på kopplingen mellan besöksnäringen och prostitution och sex trafficking. De kan sägas vara indelade i två olika fält, där det ena fokuserar på evenemang av olika karaktär och storlek och hur prostitution och sex trafficking äger rum i samband med dessa. Där har det visat sig att det finns ett ökat utbud av sexuella tjänster i samband med evenemangen, vilket då också pekar på att det finns en större efterfrågan. De visar också på hur man kan använda de här olika evenemangen som en arena för att nå ut med kunskap och information om prostitution och människohandel. Det andra fältet fokuserar på hur hotell kan vara en arena för människohandel och prostitution. Detta till stor del för att de är lättillgängliga, de tillåter integritet och anonymitet, vilken kan utnyttjas av både människohandlarna och de som befinner sig i prostitution. Studier visar att de anställda på hotell är viktiga för att upptäcka och agera, vilket gör att de anställda är en sorts beskyddare för de som befinner sig i människohandel och prostitution. Men om de inte agerar så är det snarare de kriminella som de skyddar. Vårt intresse för dessa frågor väcktes i samband med att vi som forskare blev inbjudna till en informationsdag. Under den dagen fick vi reda på mer om kopplingen mellan prostitution och besöksnäringen och hur hotell samt deras anställda kan uppmärksamma om prostitution äger rum. Vi började då på varsina håll leta efter studier och ingångar för hur vi kan studera de här frågorna och bidra med kunskap som kan vara viktig för att bekämpa prostitution och människohandel. Jag heter Pernilla Johansson och jag jobbar på Scandic Hotels som ansvarig för möten och konferenser i Sverige, en stor säljavdelning. Men just i den här frågan är jag engagerad, för jag har jobbat som hotelldirektör i Stockholm City i över 10 år. Och mött just trafficking och prostitution mycket i mitt arbete. Jag heter Magnus Ljungberg, jag är hållbarhetschef på Scandic koncern. Och den här frågan ligger under mitt ansvar. Hur är läget i hotellbranschen idag när det gäller prostitution och sex trafficking? Läget idag är ju, vi har ju precis tagit oss ur en pandemi, så att det är en ökad efterfrågan på prostituerade tyvärr. Vi ser en ökad trafik till våra hotell, och då menar jag hela besöksnäringen. Men framför allt så befinner sig den här typen av verksamhet på long stay och Airbnb. Och vi vill ju tro att det är för att vi har en så pass god kunskap i vad vi ska titta efter på hotellen. Hur gör ni för att möta detta? Ja, men givet det Pernilla säger så på grund av pandemin där för hela besöksnäringen, det stås upp väldigt mycket människor som vi nu har återanställt, eller vi har anställt nya människor, så betyder det att det finns ett utbildningsbehov, så att alla har samma kunskapsnivå för att kunna upptäcka prostitutionen på våra hotell. Så det är en viktig insats för oss framledes. Varför är den här frågan viktig att jobba med? För att både våra anställda och våra gäster ska kunna känna trygghet. Men också för att vi är lite grann första linjens försvar, eller första länken i en kedja, där det i slutändan förhoppningsvis innebär att den prostituerade kan få hjälp. Jag menar, först har vi polisen som ska göra sin insats efter att vi har upptäckt prostitutionen på ett hotell. Sen kommer frivilliga organisationer och andra aktörer, socialtjänst och så vidare, in för att stötta den prostituerade, och förhoppningsvis kan den personen då få hjälp att ta sig ur prostitutionen. Så av den anledningen så har vi en roll att spela i det här. Varför är den här frågan viktig att jobba med? Precis,
det är ju, vi i besöksnäringen är ju en ofrivillig arena för vår tids slavhandel, kan man säga. Och det vore väldigt fel att inte vara engagerad i den här frågan, tycker vi. Och det är precis som Magnus sa tidigare, att vi behöver lära oss och utbilda oss i hur man liksom kan upptäcka prostitution på hotell. Men också kanske förstå de bakomliggande orsakerna till varför det finns prostitution. Att fattigdom är en stor drivkraft, att det inte är ett eget val. Historien om den lyckliga horan är verkligen bara en historia. Det är extremt otäcka människöden bakom varför man är tvungen att sälja sin kropp. Och det här tycker jag är viktigt att man förstår. Så att det inte bara blir en polisiär insats. Och vi ser det gärna som en holistisk insats där vi såklart stoppar prostitutionen på hotell. Men kanske också i slutändan stöttar de föreningar som hjälper prostituerade. Och vem vet, i slutändan så kanske vi kan få anställa en av dem som har tagit sig igenom ett räddningsprogram. Det vore det absolut bästa, och det skapar ju både trygghet och stolthet för våra medarbetare. Innan pandemin så hade vi det här som en obligatorisk del av vår onboarding av all ny personal. Och inte bara de i receptionen, utan alla på hotellet fick lära sig hur upptäcker man prostitution och vad ska jag göra? Att våga prata om det på hotellet är egentligen det absolut viktigaste. Att inte sopa det här under mattan som ett problem vi inte pratar om. För att det räddar ingen. Och sen har det ju varit en pandemipaus. Och nu har vi en ambition att starta upp det här igen. Med utbildningsmaterial och dialoger. Och det behöver inte vara så svårt. Utan lägga det på en nivå som alla kan ta till sig. Idag när vi precis har kommit ur pandemin så finns det många som fortfarande i sin introduktion, framförallt i hotellreceptioner, har bra koll på vad man ska göra, men inte alla. Så här har vi ett litet glapp åt jobb att göra, och det känner vi att vi är taggade att sätta igång med. Har ni några konkreta tips till era kollegor i branschen? Ja, men steg ett är just verkligen att erkänna problematiken. Och när man gör det, så är det klart att man måste ha liksom alla de här systematiska den här strukturen på plats, jag menar, när det gäller policy och så vidare. Men sen i grund och botten så handlar det just om utbildning för att upptäcka det. Det där är liksom kärnan. Och sen såklart att våga att personalen känner se trygga i att ha modet att agera på det man har lärt sig. Det är otroligt komplext att komma åt, men när det gäller vad företaget behöver, så att säga, hur företaget behöver förbereda sig för att komma åt det här, så är det ganska straightforward. Om man kokar ner det liksom på detaljnivå, man kan tänka sig in i en situation där det står, jag är helt nyrekryterad receptionist, jag är 19 år gammal. Jag har kommit till hotellet för att jag vill ge service, för det är ju det vi är bra på. Det är det vi ska fokusera på hotell och besöksnäring. Det kan ju vara ganska läskigt. Man har kanske aldrig någonsin i hela sitt liv såklart ringt 112 eller ett polisnummer eller hanterat brottslighet eller kriminalitet. Och att bli frontad med den här typen av frågor kan ju vara lite läskigt. Så man behöver bara liksom bädda in och verkligen skapa verktyg och vara öppen med att det finns saker som kan hända på hotell. Det är ju inte bara prostitution, det är ju alla säkerhetsfrågor. Och vara öppen i det och verkligen säga, det här är telefonnumret, så här gör man. Vi testringer för att skapa en trygghet. Och framförallt att man som ledning, om det nu är det man riktar sig till, pratar om det här. Och inte sopa frågan under mattan, för det finns. Och det skapar ju en trygghet att jag som medarbetare vågar prata med min chef. För det lättaste vore ju bara blunda. Och det vill vi ju inte. Om vi skulle blunda, ponera att det var så vi hanterade frågan. Den otryggheten som skulle infinna sig, först hos våra medarbetare som i princip blir instruerade att blunda. För att de kommer ju se saker som de känner sig obekväma med. Det skulle vara förödande. Så det är ju verkligen inte ett alternativ att gå den vägen. Och också om gäster skulle höra att branschen inte tar det här på allvar. Det blir inte heller bra. För ska vi bo på hotell och vilken härlig upplevelse? Eller inte? Alltså, så.
Så att, det är viktigt. Sen tror jag också att alla företag, Scandic har väldigt, väldigt starka värderingar som vi alltid kommunicerar ut med våra medarbetare. Och skulle vi inte leva dem så blir det ju inte trovärdigt. Och det är ju inte bara Scandic utan ja, alla våra branschkollegor har väldigt, väldigt starka värdegrunder som de kommunicerar ut till sina medarbetare. Ja. Och det här är ju otroligt viktigt att vi inte bara har på ett papper. Mm. Så att göra göret är ju egentligen, det är ju det som är viktigt. Och det handlar om att faktiskt så här, vilket telefonnummer ska jag ringa? Att tejpa upp ett telefonnummer i en reception. Det kan ju vara första steget. Kan du beskriva hur du ser på problemet med sextrafficking och prostitution på hotell? Ja, men det är ju en allvarlig fråga. Det är klart att det är en brottslighet och det förekommer. Och det utsätter ju också personalen, kan man säga, för hot och våld kan det göra. Om man säger från eller någonting sånt. Ja, det är inte acceptabelt helt enkelt. Men det förekommer och det vet vi. Jag heter Marie Birgersson, ombudsman och regionalt skyddsombud från hotell- och restaurangfacket. Kan du säga något mer om hur personalen utsätts? Ja, men, om de skulle upptäcka att man får en incheckning med för ett singelrum och så har man med sig ett sällskap. Och då kan man ju anta att det här är inte för två personer eftersom att det är singelrum. Då känner ju man egentligen i magkänslan att det här är någonting som inte stämmer. Och då ska man ju ha goda rutiner och policies som man vet för hur man ska agera mot det här. Mm. Så att, och är det så att man då säger ifrån så kan det ju bli problem. För det kanske ligger någon brottslig verksamhet bakom. Någon hallig som är knuten till det här. Och då kan det ju bli så att man får hot då för att man har satt stopp för den här verksamheten. Så att det kan bli allvarliga konsekvenser. Vad är det som behöver finnas på plats på hotellen för att personalen ska känna sig trygg och våga agera? Nej, men att man har stödet från ledningen. Att det finns god policies. Att det finns kunskap. Och att man har rutiner på hur man ska hantera situationen. Att man vet att man har stödet. Att man vet vem man ska ringa. Eller att man har befogenhet att tala om och säga till. Eller ringa polis och larma. HRF jobbar ju med arbetsmiljöfrågor och det här är ju definitivt en sådan. Och det påverkar ju personalen utefter att man blir kanske utsatt för fara och att det är obehag när man upplever en sån här situation. Att man om man inte vet exakt hur man ska agera så känns det ju, då kan det ju bli stressigt för den som står i receptionen. Man kan uppleva att man, ja, om man inte har stödet från arbetsgivaren, hur man ska gå vidare, vilka rutiner som finns för att anmäla eller ringa polis eller hur man ska, om man har någon chef som man ska ringa till eller prata vid eller om man gör en anmälan om vad som har hänt och sådär. Men vi är ute och stöttar vid regionala skyddsronder till exempel eller när vi är ute och hjälper till i arbetsmiljöarbetet med arbetsgivarna. Vi deltar också i runda bordsamtal när det gäller de här frågorna. Själv ska ner till Göteborgs universitet och prata med andra fackliga företrädare om de här sakerna som är så allvarliga. Det är inte okej för hotellen att låta dem genomföra en sån akt på hotellet. Så att det är ju väldigt viktigt att de faktiskt tar tag i det här om det upptäcks. Men man vet att det sker, men inte kanske i den utsträckningen. Vi får inte alltid reda på hur många fall som det händer. Men vi skulle ju vilja veta om vi kan vara ett stöd för våra medlemmar som jobbar i receptionen eller på hotellstäd. Vad tror du att facket och arbetsgivare eller vi alla kan göra mer? Alltså, jag lyfter frågan. På till exempel arbetsmöten. Att man inte bara tänker och talar om att ja, nu har vi den här konferensen i huset. Nu ska vi tänka på att vi har det här arrangemanget i stan. Eller att nu kommer den och den. Det kommer bli mycket gäster. Utan att också ha den här frågan uppe så att man blir påmind också och säga att man ska vara alert på de rutinerna. Att se de här sakerna. Att man regelbundet pratar om det. Och frågar, har ni haft den här? Och att man kanske har en lista på en checklista liksom, där man skriver vad som har hänt under kvällen, om det är några tillbud. För det är vad vi tycker och anser att det är. Att man har upptäckt en sån här sak som kan leda till någonting allvarligt.
att man har upptäckt att det är trafficking eller prostitution. För det ska ju förhoppningsvis någon chef ta hand om de här och göra en åtgärdsplan för att det inte ska ske igen. Man kanske behöver stänga av eller avhysa den här gästen. Stänga av att man inte får några fler bokningar från gästen. Det ska finnas rutiner så man känner sig trygg. Och sen en annan sak för att kunna upptäcka det här kanske lite mer. För det kommer många digitala bokningar till hotellen. Och man kanske inte har den kontakten med gästerna längre. Man bara hämtar och så ser man inte att det är två personer som ska bo på det här rummet. Det kan ju lika gärna vara ett dubbelrum man har bokat. Men att man kanske på kvällstid har stängt dörrarna till hotellet. Så att man faktiskt har en porttelefon där man får säga sitt namn och sitt rumsnummer. För då kan man kontrollera hur många som ska bo i rummet. Så om man ser att det kommer in två personer, då är det ju verkligen alert. Att man ska vara uppmärksam och alla skicka liksom en signal eller tillkalla polis för att man misstänker det här med... Man behöver kanske ha fler bevis såklart. Men just att det kanske inte... Det kanske är den spärren som behövs. Att man får en kontrollfråga. Vem är du som ska bo? Ja, vi ser att det är för en person. Och så ser man att det är två som ska komma in. Ja, men då släpper man kanske inte in den förrän man har klargjort vad som gäller på hotellet. Och då kan man redan då bestämma sig. Nej, man har ju befogenhet och inte släppa in gästen för att man har med sig en yngre kvinna kanske vid sin sida. Så... Och sen vet man ju inte. Det behöver ju inte vara prostitution. Men man ska i alla fall ställa frågan. Och det tror jag kan vara en sån där grej som får människor att kanske inte gå vidare med själva akten då på hotellet. Vår studie syftade till att kartlägga och undersöka vilka synsätt och strategier som hotellanställda har för att bemöta och motverka prostitution och människohandel. Frågorna vi ställde handlade om ifall och i så fall hur de upplevt händelser när de misstänkt prostitution och människohandel på deras hotell på arbetsplatsen. Om de känner stöd från chef och arbetsgivare, vad det är som gör att prostitution kan äga rum på hotellet samt vad som skulle behövas för att motverka detta. Efter analyser kom vi fram till att de anställda och chefer kände sig maktlösa inför externa faktorer. Som onlineföretag som gjorde det svårare för hotellen att få en känsla för vem som bokar samt också gjorde det svårare att avboka oönskade gäster utan att få ett inkomstbortfall. Det upplevdes också som besvärligt och ibland svårt att få kontakt med och kommunicera med polis. Vilket gjorde att man ibland slutade att anmäla misstanke. Men också maktlösa inom det egna hotellet. Vissa upplevde att de som anställda inte hade mandat att agera utan att kontakta sin chef. Vilket gjorde att tid gick till spillo och att de i vissa fall inte fick gehör. De lyfter också upp vikten av kommunikation och samverkan mellan hotell. Inte enbart inom den egna kedjan utan också med andra hotell och besöksnäringen på orten. De som hade fungerande relationer och kommunikationskanaler med andra hotell såg det som en fördel och väldigt positivt. Medan de som inte hade liknande system lyfte upp det här som ett problem och en avsaknad. Det framkom även en avsaknad av kännedom om stödorganisationer som finns. Endast en i studien pratade om någon av de stödorganisationer som arbetar med prostitution och människohandelsfrågor. To explore actions taken by hotels against human trafficking and prostitution in order to understand how this work for change affects employees' work environment and employee engagement, we ask the following questions. What kind of worker change has been done towards hotels free from human trafficking and prostitution? How is this work for change perceived by managers? What are the consequences for employees' work environment and employee engagement from management's perspective? Everyone mentioned
that the purchase of sex is prohibited by law. And the hotels should not participate in illegal activities in hotels. Several emphasize that they also do not want to contribute to activities that take advantage of vulnerable people. Some point out that sex must take place with consent and therefore buying sex is wrong. In addition, some believe that they worked in a workplace where equality and diversity are important values, and prostitution goes completely against these values. So what kind of initiatives is that? Some initiatives are aimed at hotels' employees. It's about routines that make it more difficult for sex purchases to take place in hotels. For example, that all guests are registered, checklists, and training to help staff spot signs of prostitution and how what to do if they suspect it. And regular conversations with the staff to share experiences and develop the business. Other initiatives involve creating awareness among guests and raising money for nonprofit organizations working against prostitution. Another type of initiative is aimed at other hotels. Campaigns to open up conversations within the industry about the issue. Finally, there were some initiatives to support women in prostitution in different ways. For example, offering internships to help women out of prostitution. All of the managers interviewed said that after their initiatives, their employees felt safer and more competent to handle tricky situations, countering prostitution and sex trafficking. Is seen by many as a security issue. It is often linked to other criminal activity involving weapons and drugs that pose a security risk to guests and staff alike. Having some protocols and processes to handle situations against human trafficking and prostitution helps to reduce the level of employees' stress at work. From another perspective, when some protocols are existing and managers and staff have dialogues about the existence of the issue and ways in which they can act it will help a lot prove a more relaxed workplace for employees. It's also a work environment issue. The initiative helps staff deal with the dilemmas that can arise when they have to be service-oriented while at the same time having to draw clear boundaries toward guests. Providing autonomy to employees through education and awareness in a way that they can take decisions and act add up to the quality of healthy workplace and atmosphere. This is one of the factors that forms the employer brand and makes the hotel as a great place to work. This is one evidence of a bottom approach that can make a change possible. Organizing conferences, workshops, and training on a regular basis about the phenomena for staff contribute to the personal development. The benefit is that employees can get the feeling, such as belonging, having direction, and purpose at work. Managers that we interviewed mentioned that their staff felt proud that the hotel was getting involved. Several also thought that it felt meaningful to be able to contribute to the change and a better society. As an application value of a workplace, it is important that staff can see the humanitarian aspect of an organization that they are working and see it gives back to the society. Positive hotel reputation is very important for the hotel manager and owner to feel proud and engage with their work environment. It's important that the hotel has a fair attitude towards employees by talking about the issue and supporting the staff. Having group dialogues about the law and regulations about prostitution and human trafficking and expecting the staff to follow the regulations will reflect the hotel's social responsibility.
When a hotel is taking lead on initiative of Work for Change and acts against these issues, employees are perceiving the organization as a humanitarian organization that gives back to the society. In this way, staff and managers can get the feeling of meaningfulness at their job, which is contributing to their job satisfaction and organizational commitment. This can also lead to their psychological contact, to the work environment, and their feeling of belongingness. Det är värt att tillägga att det här är hållbarhetsfrågor. FN:s globala hållbarhetsmål, Agenda 2030, synliggör vikten att motverka prostitution och trafficking. Särskilt i samband med mål 8 som handlar om anständiga arbetsvillkor och mål 5 som handlar om jämställdhet. Prostitution och sex trafficking är uttryck för ojämställdhet. Att arbeta mot prostitution och människohandel handlar om att främja hållbarhet. Slutligen några medskick. Det här är frågor som bör prioriteras av hotell- och besöksnäringen i stort. Vi vill påminna om att kopplerilagen gäller. Vi tycker också att det är viktigt med kunskap om prostitution och trafficking. Hur det kommer till uttryck, hur det kan upptäckas, vad kan man göra för att kunna motverka det. Och här är det viktigt med utbildning och rutiner för anställda så att de vet vad de ska titta efter och vad de ska kunna göra. Vi vill också uppmuntra till ökad kommunikation med andra hotell och organisationer för att hjälpas åt att hitta strategier och utbyta erfarenheter. Vi vill också uppmuntra till samarbete med stödorganisationer och polismyndigheten. Öppenhet kring att det här förekommer på hotell är också viktigt. Vi stöter fortfarande på hotell som säger att det här äger inte rum i våra lokaler, samtidigt som vi vet att det visst förekommer från andra hotell och från polisen. En anställd kan bara göra så mycket, men tillsammans kan besöksnäringen arbeta för att bryta det här samhällsproblemet.